Åh, vad är min pensgrin? Ja. Ska väl jag gå till skolan igen då? Kul. Vi ska säkert titta på en jätterolig lek när du är borta. Det kommer bli så kul. Men synd att du ska till skolan då. Men jag måste ju gå till skolan. Man måste ju. Ja, vi vet. Jaha. Det går väl jag då. Ha det så kul! Hej då. Ja. Tack, fröken. Tack. Alltså, hörni, jag har faktiskt inte tid med det här. Jag börjar skolan snart. Jag förser, jag förser. Vad gör du? Det där var min klocka. Men tyst i klassen, ni ser. Men du där, vad har du på dig för konstiga kläder? Jag. Såna där kläder kan du inte ha på stenåldern. Ska du rita ditt namn på den här tavlan så att alla vet vad du heter? Okej. Okay. Ett riktigt bra stenåldersnamn måste du ha. Några förslag? Ben 2. Fiskflisa. Mossa. Yxa. Ficka. Pinnar. Not. Fisk. Nej, mossa. Fiskgräns. Mossa. Då låter det tantigt. Fotspår. Myra. Det var fint. Myra. Nej, jag vill nog ändå heta Stella. Nej. Stella. Det betyder stjärna. Jättefint namn. Stella Hedenhös. Första ämnet idag är jakt. Ja! Hur ska man... Vad som hände? Det här. Vad var det som hände? Det här. Du vann. Du dödade mig. Grattis. Bra. Så där. Om djuret tar köttbiten här, då kommer fällan att utlösas. En sån här fälla är jättebra mot lite skyggare djur. Och... det kom ett djur! Vi gömmer oss.
Alltså om jaktens historia. Ja. Ja, det är ju inte fel med kunskap i historia precis. Men lova mig att ni aldrig mer gillrar några fällor. Jag lovar. Kom aldrig mer gillra en fälla. En dam vi redan gillra. Bra. Eller vad sa du nu? Jag hatar fällor! Vi kanske borde gå ut ett tag. Ja. Stella? Stella! Så. Och sen när man tält klart, då stoppar man bara tillbaka barken i hålet. Och sen är den klar. Titta! Vad söt! Titta! Wow! Vad gulligt! Oh. Vad fint du blåser. Det är med. Kan ni vara lite tysta nu, så nu är det min tur. Okej? Vad om att i framtiden har de piller som gör att man inte åldras? Eller piller som gör att man blir yngre hela tiden? Nej, idiot. Då blir jag ju barn till slut. Usch! Tänk efter lite innan du säger något. Jag slår vad om att i framtiden så har de tabletter eller piller som gör att man blir smartare. Så jag kanske kan bli lika smart som dig, pappa. Jag är inte lika smart, såklart. Det är omöjligt. Det var Sture. Va? Har hon inte varit i skolan? Åh, vilken dag. Jag är helt slut efter allt besvär med de här fällorna. Förlåt, det var inte riktigt meningen. Ja, men det gör inget. Det är skönt att det i alla fall är över. Nej, farmor, akta! Jag hatar fällor! Hjälp! Men farmor, tyst! Jag ska prata i telefon! Hej, det är Stella Hedenhös. Har inte du varit i skolan idag? En skola har jag varit. Lyssna, det är jätteintressant. Jag har lärt mig att jaga och hur man gillar fällor. Ja, men lova mig att gå till skolan imorgon. Hallå? Stella? Jag lovar. Bra, det är viktigt att man är med. Att jag inte ska gå till skolan så länge familjen Hedenhös är. Mamma, kan inte berätta någonting? Som en mysig saga. Ja! Ja, det var en gång två små söta människobarn som skulle sova. En pojke och en, eller var tre små söta människobarn som skulle sova. Välkommen. Mamman och pappan var ute och letade mat, så barnen var alldeles ensamma i grottan. Då plötsligt hörde de ett ljud. Grottöppningen stod en varg. En varg? Och hon vågade inte säga ett knyst i hopp om att inte bli upptäckta. Men vargen
vädrade i luften och kände direkt doften, den söta doften av barnkött. Ja, och det var faktiskt det sista man någonsin hörde från dem. En mysig saga, mamma. Ja. Mysig? Jaha, jag trodde du sa ryslig. Mamma, vi vill ju inte bli uppätna. Men det är så det går till ute i världen. Det är inte mitt fel. Knota. Ja, ja. En mysig saga. Då var det istället tre små lurviga, söta, mysiga så vargungar som skulle sova. Ja. Mm, då plötsligt stod en jägare utanför deras varghålla. Och med ett språng var han framme, tog alla vargungarna i en säck och sprang hela vägen hem och skrek: vässa flinta kniven, ungar! Nu blir det varje steg! Och barnen blev alldeles vilda och galna, hoppade fram och slet ut hjärtarna med händerna på det. Blod överallt, de små lurviga ungarna, och bet dem i... Inte det, nej. Men vem ska bli uppäten då? Ingen! Nej, ingen! Ingen! Ja, nej. Ja, men då var det väl tre små söta människobarn. Och ingen blev uppäten och alla somnade trygga och varma och vrålhungriga. Runt elden. Den var bra. Ja. Ja. Tyckte ni om den? Ja. Ja. Trots att de var hungriga. Det var bra ändå. Ja.